Ja, Johannes Brost, då ska vi snacka MTV. Mm. Fyra helt nya VJs som får varsitt helt egna program på MTV i höst. Vad tycker du om det? Vad jag tycker om MTV? Ja, jag tycker att MTV suger kuk. Ja, de suger kuk. MTV. Alltså det menar inte jag att begreppet att det skulle vara dåligt det där när man säger så här suger kuk. Utan jag menar själva oralsexet, att de suger verkligen kuk. Hela dagarna. Alltså de kommer till jobbet, parkerar bilen, okej? Ta en kopp kaffe, sen börjar de suga kuk. Alla. Och det smakar inte snäll små, utan metervis med kukar större. Det är hela deras verksamhet att gå ut på, det är att suga kuk. Om lunch suger de mer kuk, efter lunchen, ja då suger de kuk hela jävla tiden. Det är vad de gör. Det är vad de gör på MTV. Jag kan hälsa dem. Fy fan.